Planen var att Stefan Löfven skulle hålla inledningstalet på Folk och Försvar. Men statsministern ersätts nu av EU-kommissionär Cecilia Malmström. Anledningen är ett fel på regeringsflygplanet som inte kan lyfta. Stefan Löfven skulle tillsammans med flera andra regeringsföreträdare ha flugit till Sälen tidigt på söndagsmorgonen. Men vid 9:30 meddelade Per Klingvall på Folk och Försvar att planet inte kunnat lyfta och att det är osäkert när statsministern kan komma iväg. Därför beslutades att Cecilia Malmström får ta över öppningstalet. Folk och Försvars rikskonferens startar på söndags eftermiddagen och pågår fram till och med tisdag.